Så så det är riktigt stängt här igen. Nu är vi uppe i Gothia Towers. Jag är på bron mellan torn 2 och 3. Jag har aldrig varit uppe förut. Det är svårt att säga exakt, men det är väldigt, väldigt högt här uppe. Jag kan ju säga det. Så det är väldigt, väldigt, väldigt högt. Väldigt fint är det. Göteborg, Sveriges näst största huvudstad. Jag ska kunna åka upp i 100 meters tornet, men det går tyvärr inte, tror jag. Det är några restaurangbar de har där natt. Och här har vi andra. Åh, herregud. Och jag vet inte mycket, jag vet inte, det är en sån här glasgolv de har sett. Jag vet inte vad det ska vara bra för riktigt nu. Det är enormt högt upp här alltså. Okej, alltså här ska jag se. Jag hatar att titta ner. Nu har vi då resten av, nu är solen i vägen. Här har vi då resten av Göteborg. Men i Paris i hjulet, det ser väldigt dåligt ut, så solen bleker sig. Åh, herregud. Det är enormt högt upp här alltså. Jag är glad att jag inte slipper hålla på med sådana stunts som många gör i olika filmer, för det tycker jag inte. Så Paris i hjulet och ja. Jag vet inte faktiskt. Jag ser det väldigt, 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 väldigt högt alltså. Så man ser precis nästan hela Göteborg härifrån. Oj, titta vad fint. Men vad fint. Vad glad jag är att jag slipper åka upp hit. Kanske en gång till förhoppningsvis. Så det ser alltså ut så här uppe. Och det är väldigt fin utsikt som ni kan se. Jag försöker man filma så här, men jag är tvungen. Det är jätte, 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 jätte högt här uppe. Fast du vet. Tjena, det är Christian Bengt här igen. Vi är uppe i Gothia Tower, jag tror vi är uppe i tredje tornet nu. Och jag har aldrig varit så här högt upp från Göteborg någon gång. Nu ska jag ge en liten video så att ni kan se att jag är väldigt, väldigt, väldigt högt upp. Jag får beklaga en dålig kvalitet, men jag har köpt en ny telefon och den är på väg till mig, så det ska inte lösa sig. Jag kommer nog berätta om den i nästa video. Förhoppningsvis, eller jag vet inte. Så det är Göteborg, det är väldigt, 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 väldigt stor stor. Nej.